Manfrottos kamerahölster i Advanced-serien i storleksmål. En väska som är anpassad för en systemkamera i normal storlek. Du öppnar den väldigt lätt. Där du enkelt kan få i och ur kameran. I locket finns det två små fickor där du kan få i minneskort eller batterier. På sidan finns det en ficka och på andra sidan en ficka. På toppen sitter ett handtag och den är utrustad med en kamerarem som är justerbar i längd så den passar just dig. I ena fickan så ligger ett regnskydd som du kan ta på om det regnar extremt för att vara rädd om din utrustning. Manfrottos kameraväska i Advanced-serien